Hej alla på Kårsta, här är Jesper Parnevik. Jag sitter med en av Kårstas bästa golfare här, Malis. Och tyvärr blir det ingen golf för oss idag, för vi ska se på Peg Parnevik här, hon ska uppträda. Men jag vill önska alla på Kårsta GK grattis till 25-årsjubileumet och hoppas ni får en grym helg och grym vecka och grym sommar. Ha det bra, eller hur Malis? Yes, ha det bra, hej då!